Nu är det ju så att vi har testkört bilen, för imorgon sticker vi ner till Skara för andra deltävlingen i RM-serien vi kör i år. Så, varför fick vi peta lös motorn den här gången? Peta lös motorn? Eller vad vi nu gjorde. Peta isär gjorde ni. Jag tittade inte ens på läckage på ventiler och trasig turbo efter mitt Sverige-besöket sist här nu. Så för högt oljetryck hade jag som tryckte sönder tätningarna i turbo. Fixat. Ja, och så har vi byggt om på fät framvagnen. Så vi har mer kaster som vi har typ jagat. Vi fick bygga om en hel del. Och provkört. Kan vi tävla den här gången? Vi märker väl. Jo. Jag provstartar en intern tävling om vem som flyttar muren längst på Facebook-chatten där. Får se hur många som är med och tävlar. Förhoppningsvis så hålls det bilen något sådär i skick. Mm. Ja, det blir jävligt läckert. Skara City Drift far vi ner till imorgon. Det är imorgon kväll, onsdag. Natt. Morgon, natt. Torsdag morgon. Nej. Vill inte igen. Någon gång kommer vi ner. Ja. Innan jag närmar sig 36 timmarna. Finn i Skara. Vi har fått in en ansökan ifrån en Herman Jansson på en HGK-front till en BMW 36. Om du eller någon av dina nära och kära vet vart man kan hitta en sån, så kan ni ringa till Herman på 0100 BMW. Tack så mycket. Hej då. Kommer till rätta så att säga här i Skara. Det är varmt som... Ja. Det var jättevarmt hela vägen ner. Och nej. Det tog typ 14-15 timmar ner. Herman, var det där då? Ja, det är min kofångare. Den ramlade av på E20. Vi är i Skara och det är varmt in i helvete. Men bilen är ju ren i alla fall. Jocke har inte varit inne i någonting än. Ja. Om vi inte tittar här.